Det finns i trissammanhang bra kvarter och mindre bra kvarter. Och vår trissigaste idag har bott alldeles fantastiskt bra trisskvarter. Det stämmer. Ja. God morgon, Marcus. God morgon. Ja. Varför ett bra trisskvarter? Våra grannar var här den 27 april och vann 100 000. Ja. Och nu är det här, det är helt makalöst. Ja. Ja. Var ska man bo någonstans? Oskarström i Halmstad. Vilken gata? Långmickelsgatan. Ja. Alltså, då kommer bostadsmarknaden bara pika där. Hur gick det till då? Gick du och köpte den här lotten? Nej, vi fick en soffa av vår granne och dödsboet. Och sen la jag ut den på Facebook till mina vänner. Om det är någon som vill ha så får de byta den mot en trisslott. Och den trisslotten vann vi på. Det kan bli ju världens bästa affär för dig. Ja. Eller det kanske redan blir. Världens dyraste soffa kanske. Ja, precis. Ja. Får vi se vad priset då på den här soffan blir. Ja. Ja. Du låter slumpen avgöra. Ja, det var ju slumpen som gjorde att jag fick lotten. Så. Ja, det är sant. Ja. Och frugan Sara har varit framme och pussat dig lycka till. Så att yeah. Då kan det väl inte gå annat än bra. Nej, det börjar jag. Ja, säger jag lycka till. Tack. Och sen så står dina tre gulliga döttrar i kulissen också och håller tummar och tår och fotar. Ja, ja de är spända. De är nog mer spända än jag faktiskt. Och ni har pratat om det länge att ni ska hit. Ja, pingstafton skapade vi ju så att det har ju varit varje dag sedan dess. Mm. Och vi börjar med två stycken på 250, en på 1 miljon, en på 500 000, två på 500 000 och en på 50 000. Två på 1 miljon. Två på 50 000. Yay! Vi slog grannarna! Ja. Det var yes! Nästan det viktigaste, eller hur? Grattis, Max! Vad härligt att se din glädje! Trodde du först att det var 50 000 när du kom dit? Nej, jag vet inte. Det stod helt still. Du, vad händer nu då? Vad ska ni göra för det här? Ja, vad ska vi göra? Vi håller på med en restaurangbåt som vi precis öppnat i Halmstad. Ja. Så mycket av pengarna går ju dit. Ja. Julafton på Hawaii kanske. Ja. Jag vet inte. Jag tror att julafton just på Hawaii är en jättebra idé. Ja, jag tycker det. Ja. Och lite extra guldkant på slutet av sommarlovet för barnen. Ja. Ja, de hoppar där borta. Du får gå och kramas och pussas och fira rejält. Det ska jag göra. Och de tar bilder också. Vi vinkar till er här. Ja. Döttrarna som är här också. Du, var roligt att ha dig här. Ja, tack så mycket. Stort grattis. Tack.